Nu kommer det hända mystiska saker. Det är nämligen en utedusch på gång. Vart tog själva Gurra vägen? Skynda nu innan filmen tar slut här. Nu ska vi se på Gustav när han duschar. Var det skönt? Ja, du gör lite så här pistecken också, så lägger vi ut där på tuben sen. Jo, lägg ut det på Facebook och YouTube. Duscha lite till då. Han borde nog fixa stuprännan. Är det färdigt nu, pappa? Ja, det är färdigt. Stopp, Victor. Vart tog Victor vägen med hjälmen då? Han är ute. Kolla den där typen. Okej. Pappa, glöm att skicka det till Facebook och YouTube. Tumme upp.